Sitt då. Sitt. Ja, duktiga hundar. Ja. Ja, du också Vad är det här för spännande? Nu ska han prova med Sune. Alltid vad jag saknar i skogen. Ja, det är faktiskt härligt. Vi tog bussen till Stadsskogen förra veckan och när folk var snabbt. Ja. Helt tyst i vitt. Det är inget kul, Jonna. Nej, det här tycker Jonna är skittråkigt. Kiki, kom igen! Ja, kom igen! Hej Bengtsson! Närkort, närbild! Ja. Hej Bengtsson! Hej! Är det kul, Kiki? Är det kul? Kiki. Kul. Vad fint.